Det är en så här växt som växer ur en ram. Det blir en text. Så står det aldrig inom ramen. Jag tänker nog att det är viktigt att vara sin egen och göra sin egen pryl. Liksom. Jag vill se en stad med full av street art. Jag gör det här. Jag står för det. Det här är viktigt. Om folk vill berätta saker så är det ju bara något positivt. Mitt mål är liksom att få folk att dra på smilgroparna lite och le när de ser mina grejer. De tycker det är kul liksom. Och de vaknar till lite vardagstristessen när de pendlar till jobbet på morgonen eller vad fan som helst. Liksom. Men vad var det här för flera så här, 100 meter målning? Det är bara det här stora huvudet. Det är schysst. Jag tror på handlingens propaganda. Så om jag gör någonting så kommer det säkert finnas någon som gillar det och blir inspirerad och får idéer och sätter igång själv. Liksom. Det är väl synd då om någon ensam människa ska drabbas och det ska kosta en massa för honom. Men, jag har ju valt att göra det jag gör och jag fortsätter göra det. Liksom. Ifrågasätta hierarkier och maktstrukturer och den rådande samhällsordningen. Om du skulle måla ner någonting här, ja. Sen skulle det bli liksom färgglatt. Då skulle hans strut kunna vara grått, som bakgrundsväggen. Kanske det ser ut lite grann som att han har tvättat bort en del av hennes hår. Jag har alltid hållit på, eller alltid och alltid, men länge hållit på med både börja med graffiti och sen har det bara kört på och fortsatt. Och sen så tyckte jag väl att graffiti var lite... Jag håller fortfarande på med graffiti, jag tycker om graffiti, men när jag gjorde de här ballerina till första början så fick jag mycket mer respons än vad jag någonsin har fått. Och det var kul. Så då började jag måla dem mer. Det är väl en del också det här med att kunna ta plats, liksom, att synas. Det är lite egoistiskt på det viset. Det är ett sätt att hävda sig lite, eller så här. Fått erkännande, även om folk vet ju inte att det är jag som person som gör det, men jag får ju igenom mina ballerinor så det låter som man är lite så här
uppmärksamhetskort, men man får ju uppmärksamhet liksom. Och det är klart att det kan man inte sticka under stol med att det är en del av det liksom, man vill ha det. Jag kom på det när jag satt och skissade typ på TV:n en kväll. Så gjorde jag någon kropp och så gjorde jag en naken kvinna i någon konstig ställning liksom. Och sen så av någon anledning så satte jag en liten rånarluva på henne. Så tyckte jag att det var, ja, det här var en rätt kul grej liksom. Och sen så hade jag inte målat på rätt länge graffiti alls, utan jag hade varit ganska så inaktiv. Så jag var sugen på att måla, så tänkte jag, ja men jag går ut och provar att måla några sådana här då. Så började jag göra det. Och jag tyckte det var skitskoj liksom. Och man kan göra mycket med dem. Man kan placera dem på olika ställen och få dem att ha olika ställningar och experimentera mycket. Så jag fortsatte helt enkelt. Och sen tänkte jag att vad fan, jag behöver inte bara måla dem. Jag kan med sprayburk, jag kan göra annat också. Så jag började göra stora saker i tapet och sätta upp och saker med papper och sådär. Och tapetklister helt enkelt. Och stenciler, spraymallar och alltihopa. Och sen när jag fick en jättemycket... Plötsligt upptäckte jag att alla snackade om det liksom. Alltså, ingen, jag sa från början inte till någon av mina kompisar att det var jag heller, utan jag höll tyst om det. Jag visste inte riktigt vad de skulle ha för reaktion. Och sen började jag höra liksom att folk snackade, och jag undrar vem det är som gör det där. Och jag hörde om folk som berättade, som hade snackat med tjejkompisar, som var så här att ja, det är säkert någon sån här vänster feministradikal liksom. Och sen var det någon som tyckte det var precis tvärtom, för de tyckte det var jätteförnedrande att jag ritade nakna damer överallt. Och då tyckte jag det var skitskoj att jag fick en massa reaktioner, så då blev jag ju peppad på att fortsätta. Man vill egentligen att det ska vara någonting mer liksom. Okej, men vad ska för jag... För nu om man tvättar bort det blir liksom, det blir lite här, jag vill inte ska vara liksom... Men om jag gör någon form, jag kan göra typ grön, jag hade tänkt ta typ grön och gul bakgrund här på vänster. Så om jag går ut lite där så kan du ta det som... Ja. Fastighetsägarna blir väl sura liksom, förmodligen. Men jag har många gånger gått på stan själv och sett bland mina egna grejer liksom, och hört folk som uttalar sig om dem. Och det är mest liksom att folk pekar och fnissar liksom, ah, kolla där liksom. Det är väl lite så här smårolig. Jag har till och med gått på stan med min egen pappa en gång, och han hade ingen aning om då att det var jag som höll på med det. Och han liksom pekade på en och sa hahaha, den där var lite rolig liksom. Och det kändes ganska kul. Det var en speciell känsla. Och jag var tvungen att hålla masken liksom. Men det var nästan lite svårt. Det var nästan så jag ville hoppa fram och säga, ja, det var jag. Nej, men det är skoj. Reklamskylt. Bästa materialet. Gratis också. Ja, jag kommer på någon grej, ett motiv som jag vill göra. Sen pillar jag med datorn ofta. Och sen så sitter jag och skär tills jag får ont i fingrarna. I reklamskyltar som är snott från tunnelbanan, vagnarna. Och sen sprayar jag upp det. På gallerier så hänger en viss typ av människor. Medan på gatan så hänger alla typer av människor. Och jag vill mer rikta mig till alla människor. Framförallt till de som kanske inte går på alla vernissager och utställningar och sånt där. På gallerier och inte de här bajsnödiga konstmupparna. Utan jag vill rikta mig till Janne som jobbar på fabrik liksom. Men jag har ju ställt ut också, så som sagt, jag vill rikta mig till alla. Det började genom att jag var politiskt engagerad och gjorde propaganda posters i stort sett. De revs ner ganska snabbt eftersom folk kanske inte höll med om budskapet. Så då började jag gömma budskapet lite mer. Efter ett tag så märkte jag att det var street art. Det var inte så mycket politisk propaganda med. Eller det var någon sorts mellanting kanske. Men om jag gömde budskapet så drogs det inte ner på samma sätt. Liksom. Så det var så det började. De skickar ut folk och tvättar bort det jag har gjort. Men jag har inte bett dem göra det. Så att det är nog snarare Mikael Söderlund och hans kumpaner som orsakar kostnader för samhället genom att skicka folk och sätta bort det jag gjort. Det jag betalar ju själv för färgen jag målar upp och jag jobbar ju gratis. Jag tycker att man ska få tolka det precis som man vill. Liksom. Man kan ju säkert se någon form av mönster i det, men det får man väl själv tolka i så fall. Jag går inte ut och gör det för att det ska vara en politisk gärning eller att det ska vara en aktion på något sätt.
de vill inte ha en målning på sin bil liksom, när de inte har bett om det. Och det, jag skulle ju inte måla på någons bil heller. Medan jag kan måla på gatan eller på någons hus liksom. Men inte på en privat bostad, medan jag kan måla på Vilborgs eller Akelius fastigheter liksom. Det har funnits graffiti då i minst 3500 år och förmodligen tidigare också. Den allra första formen var kanske med handavtrycken i den paleolitiska konsten, alltså grottmålningarna. Där man satte sin signatur på det sättet. Va? Men sen från antiken och framåt så kan man tala om graffiti i den här meningen som vi talar om det. Fast på den tiden var det mest texter egentligen. Va? Banksy har mycket mer pengar än mig, så jag tror inte han behöver sitta och skära schabloner längre. Han har bara en plotter som fixar det. Han har säkert någon annan som gör det annars. Det är roligt. Det är nog det största egentligen. Och att det är mycket kreativitet som finns i det. Att jag känner att jag får göra vad jag vill. Dels eftersom att ingenting ska säljas. Ja, att det finns en stor frihet i att så här, inte försöka sälja in någonting och sånt. Jag har svårt att tänka mig att, så här, att det skulle bli mycket gjort om man skulle söka tillstånd för varje grej. Och mycket av det som jag vill göra skulle jag inte få göra. Liksom. Det mesta tror jag inte att jag skulle få göra. Jag har aldrig provat. Det skulle vara intressant att göra. Jag har tänkt på det faktiskt. Och så här, bara för att se vad det är för process och hur det funkar. Jag tycker det är intressant med så här, hela den juridiska biten och så här, byråkratin runt omkring det. Så det ska jag nog testa. Den här liksom glädjen som man kan sprida förhoppningsvis då bara så spontant utan att kräva någonting tillbaka eller liksom förvänta sig att någonting mer än att förhoppningen av att det kan väcka ett leende hos någon som liksom stressar till jobbet på måndag morgon och kanske bara oj men shit vad skoj, och det är ju också någonting som jag kan känna att det finns lite för lite av i världen. Att man gärna fokuserar på det som är negativt och att man... Ja, men det är sällan som man möts av positiva budskap. Och då vill jag vill ge mina positiva budskap och föra dem vidare. Jag tycker att i ett demokratiskt samhälle så tycker jag ju att det måste vara en självklarhet. Att alla ska ha rätt till staden. Och det har ju alltid varit en stor diskussion om hur man ska få det här till stånd. Att alla har rätt till alla platser i staden. Det offentliga rummet har kanske aldrig varit så demokratiskt. Så det man eftersträvar är kanske någonting som finns en idé om, en norm om hur det borde vara. Men att vi har aldrig varit där. Men sen är det också frågan om hur mycket plats man kan ta innan andra grupper protesterar på något sätt. Och sen är det också kopplat till vilken typ av offentligt rum det är. Därför att det finns ju många platser som vi kanske uppfattar som offentliga rum som ju inte riktigt är det. Alltså kring bostadsområden kan ju tillhöra bostadsbolaget eller i köpcentra så är det då ägd mark. Och då har man ju inte rätt att göra vad som helst där. Men på de gator och torg som verkligen är offentliga rum, där tycker jag ju att alla ska ha rätt att synas och höras. Utan att inkräkta på varandras rättigheter. Och det är väl liksom det som är kärnan. Hur ska man lyckas med det? Eller vad går gränsen där? Ska folk få göra vad de vill i staden? Nej, det ska de inte. I offentliga rummet så finns det ett antal regelsystem som ordningsstadgan och andra sådana lagrum som reglerar hur vi uppträder mot varandra och mot egendom och vad vi ska göra eller inte göra för att
i det avväga det som är vad man enskilt vill göra och det som bedöms vara hänsynstagande till det allmänna. Jag är lite emot det här med att människor eller företag kan få för sig att de äger liksom allt utrymme som vi rör oss i. Alla hus och till och med vanliga gator och allt sånt. Det är märkligt. Det är ett märkligt fenomen tycker jag. Och jag ifrågasätter det genom att sätta upp grejer på deras grejer. Det finns en respektlöshet mot våra gemensamma rum, mot det offentliga. Att vi inte känner att det här är någonting som vi har gemensamt, som vi ska ta hand om och bruka gemensamt och sköta gemensamt. Vanligt folk vill också göra sig sedda och hörda och kunna synas. Och det är ganska rimligt tycker jag att de som bor i staden kan sätta sin prägel på det. Vi talar ju om det offentliga rummet och då menar vi ju ett rum som är till för alla som bor i staden. Jag tycker att staden tillhör dess medborgare. Och det är den ursprungliga demokratiska grundidén. Sen är det ju ett ideal som inte är så i verkligheten alltid. Eftersom jag tycker det finns för lite av det, så tycker jag det därför är viktigt att betona det. Så att man kanske kommer igång lite mer med att faktiskt ta plats i sin egen stad. Det betyder inte att jag skulle vilja uppmana alla att liksom göra allting samtidigt, alltid, överallt. Symboliska bilder av kvinnligheter. Och det är svårt att säga hur mycket det påverkar människor, men det är ju inte bara inom konsten som den liksom bilden framställs av kvinnor som symboler och kvinnor som representationer av någonting. Men då, männen på statyerna är ju oftast en berömd person eller en hantverkare eller en konst. Alltså de representerar någonting mer individuellt och inte bara någonting symboliskt. Det speglar väl att konsten är en del av sin samtid. Och jag kan bara säga att jag hoppas att vår tid, om vi fortsätter så att gestalta den typen av så att jag företeelser eller minnesmärken, så hoppas jag att vår tid har en mer jämlik och en mer mänsklig uppfattning av den typen av verk. Det speglar min bild av så att Malmö och Malmöborna och dagen på ett bättre sätt att göra det. Om man tänker ett tag så är det ju mer kontroversiellt än graffiti egentligen. Det borde kanske följa med sin tid lite mer, den utsmyckningen av det offentliga rummet, det tycker jag. De är ju en del av vår verklighet och det vi ser, så att det naturligtvis påverkar de oss. Och att de får ju med en gammal tradition in i vårt samhälle, det gör de ju. Men jag tycker inte att man ska inte helt bortse från att liksom olika symboler också omladdas med tiden. Att det är ju på sätt att ge medborgarna en aktiv del också i värdet av statyerna. Att det inte bara liksom vad makthavarna eller de som placerar statyerna har haft för intention, utan vi kan ju också göra någonting för att omladda dem. Då var jag rätt så liten, liksom kanske 11. Så började jag klottra rätt mycket. Då var det för att jag gick till skolan, så såg jag sån träplank hela tiden som det stod skjut en snut och njut på. Och sen så var det, så stod det leve kapitalismen någonstans. Och då så malade jag över det och skrev någonting annat. Det är AHAB, Ahab. Det står för, jag vet inte riktigt, det är bara en schysst bokstavskombination tyckte jag. Jag hade flera stycken innan, så 2-3 stycken. Jag var inte så bra då, jag målade mer för att försöka göra graffiti, liksom vanlig graffiti typ. Nu, jag kan inte riktigt svara på det, men det är någon slags känsla liksom som... Det är en blandning mellan lite så att få spänning liksom. Att få någon lite så och... Jag vet inte, jag gör det för mig själv liksom, för det känns kul att se dem när man går. Det är liksom, det är lite så som någon slags hundmarkerade revir. Jag tror de flesta tycker nog illa om tags. Och vissa kan känna att det är någon slags otrygghet i det också liksom, att det är förknippat med typ förslumning och brottslighet och sånt liksom, eftersom det är förbjudet. Och för senare tid, jag vet inte varför, jag bara känner det som någon slags en lust att
förändra en stadsbild som känns helt steril. Den har en lite negativ klang, men jag gillar att säga själv att jag klottrar bara för att det är lite retsamt. Men jag kan lika gärna använda spraykonst eller graffiti. Jag tycker det är en kamp mot stelheten och tråkigheten. Kolla i Berlin eller liksom, eller Barcelona eller så, Paris, större städer, det är mycket mer att kolla på, det är mycket roligare att gå omkring på stan liksom, och vara omringad av. Det är inte bara tags, det är alla, bara att folk gör någonting och tar plats liksom, och inte sitter och glor på TV och bara, jag vet inte, det känns som kreativitet är liksom en god egenskap hos alla, och ju fler folk som skapar grejer känns. Det är ändå att man skapar någonting. Skapar något för andra att titta på. Det handlar väl om att man själv måste känna att man kan ta ansvar och stå för vad man gör. På något sätt ens personliga moral. Samtidigt så inser jag ju liksom att det är ju ett problem vad skulle hända om alla gjorde så här liksom, precis som de tyckte att det skulle vara. Jag har ett litet roderikit som jag har med mig i väskan. I princip hela tiden. Och så när jag åker buss eller tåg eller så och känner för det så tar jag upp det där lilla kittet och roderar. Helt enkelt, typ som om jag lika gärna skulle kunna ta upp en bok och läsa eller sitta och lyssna på musik eller någonting. Det är ingen stor eller märkvärdig procedur, utan det är liksom, ja, det är bara något som sker liksom spontant och väldigt ja, men lättsamt. Jag liksom springer inte så här och smusslar och så här gömmer mig under svarta kåpor eller något sånt, utan det är bara, ja, precis som någon annan liksom sitter och läser en bok eller någonting sånt. Jag fick bara för mig att om jag skulle sätta mig på en buss och det var ett litet broderat hej eller en fågel eller någonting, så skulle jag bli väldigt, väldigt glad. Och då tänkte jag, ja, men varför ska jag inte göra det då? Så då började jag bara att göra det. Bussbolagen menar väl på att det är kanske inte riktigt bra. De tycker väl att bussarna ska vara strikta och börja föra fram deras logo i tygerna, och de enda budskapen som ska finnas är reklamskyltarna de sätter upp. Att de tycker, ja, men att det skräpar ner eller något sånt. Ska man inte respektera det då? Det är klart man ska respektera det. Jag skulle vilja påstå att jag har mycket förståelse för det. Och att på ett sätt så håller jag med om, jag menar, jag tycker inte det är särskilt trevligt om folk liksom slänger äppelskrottar på sätena eller klistrar tuggummin liksom. Men det här är ju någonting som är väldigt oskyldigt, det förstör ju ingenting. Har man ett jätteproblem med det så går det att ta bort enkelt och det lämnar inga märken.
det där blir ganska bra. Låt oss ha pizzaspaden. Mosaik med en fårskalle, så här vit bakgrund och svart runt omkring av gammalt kakel som jag satte på en linoleummatta som jag hade skurit ut. Jag tyckte det var lite roligt så här med den platsen, så här, de nischerna, den här stora nischen och de små nischerna som jag har kollat på länge och de är så fina, men det känns som att det behövs mer där än bara dem, även om de är fina. Så jag funderat på vad jag skulle göra och så tänkte jag att det där skulle kunna bli bra. Så här, att forskallen få sitta i den här, så här nästan kyrkliga miljön och bli tillbedd. Liksom. Så hade jag ett par ljuslyktor under så här, som lyste fint när det var kväll. Jag tänkte lite så här att det finns rätt mycket dumhet, liksom, att den ofta premieras. Liksom. Att det är det som man så här, att det ofta är det som är jävligt ytligt och så här, lättsinnigt och dumt liksom, som eftersträvas och som går hem. Liksom. Jag träffade på någon snubbe när jag var där och kollade bara vad det var för material och så, hur jag skulle sätta upp den. Som påstod att han var det Stadsfastigheter tror jag som hade den fastigheten och han påstod att han var förvaltare för den. Vi snackade lite liksom. Först var han undrade vad jag stod där och gjorde och frågade om jag skulle måla någonting. Och jag sa att ja, kanske det jag tänkte jag skulle kolla eller snarare sätta upp någonting liksom. Och han blev väldigt så här, han visste inte riktigt hur han skulle reagera liksom. Han tyckte att jag skulle ansöka till Stadsfastigheter och jag sa det att så här, ja, det skulle jag kunna göra men jag tror det är lika bra att jag inte gör det för jag tror inte de vill ha min konst ändå liksom. Så bättre att jag sätter upp den själv liksom. Så här, det blev ett bra samtal, han var rätt trevlig när vi hade pratat en liten stund. Men ja, jag vet inte om det var därför den försvann eller. För att jag hörde inte om ett Stadsfastigheter utan jag satte upp den hemma. Lite tråkigt är det så här, när det är något som känns som det blir jävligt bra och sen får det sitta i ett par dagar liksom. Eller tre dagar eller fyra eller vad det blev. Så lite tristare. Men jag tänker nog inte så mycket på det så här. Jag blir sned när det försvinner lite grann och sen glömmer jag bort det ganska fort och så här, tänker på vad man vill göra sen. Så det får man ju ta, det försvinner. Gatukonst eller street art har blivit ett samlingsnamn på obeställd och därför otillåten utsmyckning av det offentliga rummet. Men egentligen handlar det väl mer om smak snarare än om vad som är tillåtet och inte. För om något är fint så kan det väl få vara kvar. Fast vem ska egentligen få avgöra vad som är fint? Till exempel det här, är det gatukonst? Går du att dra en gräns och säga att nej, det här är faktiskt skadegörelse? Vem ska dra den gränsen i så fall och var ska den gränsen dras? Klotter är bilder och tecken som sätts upp i det offentliga rummet. Också med utövare som så att vill manifestera sig ibland konstnärligt och ibland på annat sätt. Graffiti är, jag skulle säga, det är en mer bildmässig skapad form av så att säga, symboler i det offentliga rummet. Behöver inte alls vara liktydigt med klotter. Ibland är det. Någon närmare kan jag inte klara av det. Är gatukonst tillåtet eller inte? Gatukonsten, enligt min definition,
är ett ämnesområde som är en, jag ser det som jag definierar som det första hand och liksom en ny företeelse som växer fram nu, och i och med att det är ny så är det delvis lite osäkert om att det tillståndet och tillåtelsen kring det. Det är lite, jag ser det som delvis en odefinierad eller ur den synvinkeln lite oklar företeelse. Det var faktiskt inte jag som kom på den sloganen, men om jag har förstått det hela rätt så var det, så fanns det en liknande kampanj någon gång på 90-talet. Någon annan politiker, Birgitta, jag kommer inte ihåg vad hon hette, alltså, was here. Det var hon som satte igång det förra kriget mellan graffitimålare och politiker. Så jag antar att det är väl en parafras på den kampanjen. Han är någon sorts moderat politiker som har fått i uppdrag att sanera Stockholms gator från allt som inte, alla budskap som inte är kommersiella. Och han tar sitt jobb på absolut största allvar. Han brinner verkligen för det. Och det har ju blivit en konflikt då mellan honom och väldigt många andra som kanske inte tycker att det är företagen och bara företagen som ska få synas på gatorna. Alla krafter som man ska kunna samspela med måste man ju lära känna. Det kanske inte finns så extremt stort intresse att lära känna, att vara lyhörd. Det tror inte jag att man är så intresserad av. Det är synd, för att då kan man inte få ett möte, för man ser inte de goda sidorna. Men det är ju väldigt bekvämt, för då får man bara de negativa sidorna bekräftade. Och därigenom så gör man det kanske extremt svårt för de som vill göra vackra saker, vill samspela, de hjälps inte heller över till att göra lagligt eller göra bra eller göra i samspel, utan problematiken hålls i liv genom, mycket genom denna nolltoleransattityd. Ja, nolltolerans, alltså tolerans betyder ju medmänsklighet, och då borde ju nolltolerans betyda omänsklighet. Att nolltolerans, det innebär att man hävdar en uppfattning och säger att det är den som gäller absolut. Det är ett förhållningssätt hos en som försöker då göra sin norm till mer generell. Malmö har inte inom företeelse gatukonst den kunskapen för att fatta det beslutet. Vad som händer under en nolltoleranskampanj, det är att man får en motreaktion helt enkelt, så att det blir mer graffiti i slutändan. Ja, den leder inte till att få bort gatukonst och graffiti och klotter i alla fall. Däremot kan den leda till att få mindre bearbetad kvalitet på gatukonst och graffiti och sådär. Och du får en jävla massa skattepengar och slösas bort i onödan. Och tyvärr så får du väl en och annan utövare att dömas till böter liksom. Men jag tror inte att de kommer lyckas med sitt mål att sudda bort allting som inte är kommersiellt. Det är en enorm kreativ kraft. Inte alltid konstruktiv, ibland destruktiv, men det är en otrolig kraft. Och jag tror att man formulerar sig säkert inte så, men jag tror att man är medveten om att det här är väldigt handlingskraftiga människor som riskerar så mycket, som gör grejer som kostar ganska mycket, och ändå gör de det. Det stämplas som kriminalitet, det, liksom, det har blivit så mycket negativa pålagor på det här konstnärliga uttrycket. Att det är olagligt, det är mera en tillfällighet, därför att från början var det ju inte olagligt.
Och ju äldre graffiti är, desto mer kulturellt och uppskattat verkar det vara. Liksom. Då är det bara långt tillbaka i tiden så är det liksom kultur och konst och så. Men vår tids graffiti då är kontroversiell. Det finns nolltolerans mot klotter. Och det finns också, vad gäller graffitin, så har de Malmö det ställningstagande. Man har gjort i ordning då särskilda platser, eller en särskild plats på parkeringshuset Anna som en offentlig plats, där graffitikonstnärer är välkomna att göra sina verk. Det här är väldigt uppskattat av folk som kommer förbi och stannar och tittar. Och det är alltid jag som får gå och rensa skräpet efter dem. Slarv, jag vet inte. Jag tycker de skulle kunna ta det och lämna tillbaka det de handlar, burkarna. För det har med miljö och sånt att göra. Vad tycker du om graffitiverken annars? Jag tycker det är jättefint. Va? Det finns killar som är jätteduktiga på detta här. Va? Det står inte mig alls. Det enda som står mig är det de lämnar efter sig. Va? Och sen detta här, de klottrar. Det är bara en massa extra jobb för oss. Och det kostar inte att vi anlitar folk för att komma hit och ta bort på detta. Va? Som du ser. Alltså, lämnar jag detta kvar här så risken är stor att det kommer de ikväll och mål och så skriver de ännu mer. Det kan jag inte svara på. En anonym brittisk konstnär som blivit känd framförallt för sina schabloner, ofta stora och i flera färger med politiska och kontroversiella budskap. Ibland anses hans målningar vara så värdefulla att det är förbjudet att tvätta bort dem. Många har han gjort på svåråtkomliga väggar. Banksy väckte stor uppståndelse när han målade bilder som skulle symbolisera frihet på den mur som Israel byggt i de palestinska områdena. Han har också ställt ut på gallerier och till och med smugglat in sin egen konst i museers samlingar. Inte minst har han inspirerat andra gatukonstnärer världen över. Perfekt pysseldag idag när det regnar. Hemskt ute. Rent juridiskt är det olagligt. En del av det. Ja, vissa grejer är lugna. Förstöra reklamen är väl, misstänker jag, så här, skulle kosta pengar om någon länsman skulle ta mig när jag gjorde det. Eller om så här, måla på väggarna, det kostar också pengar. Bra. Jag vet inte, folk vill väl inte ha målningar på sina hus då liksom, eller misstänker jag.
får man bryta mot lagen? Ja, det tycker jag. Om man vill, höll jag på att säga. Nej, det är väl upp till var och en liksom. Nej, men jag tycker jag är rätt rekorderlig på många vis här. Och ganska snäll och tar hand om folk och så här. Gör bra prylar. Ju mer sånt där man håller på med, desto bättre är innan att kolla. Vad det är, mäta precis och kolla liksom. Vad det är för färger och vad som passar. Och hur stort det ska vara. Annars är det så här. Om man inte gör allt sånt innan, så när man står där och ska sätta upp det, så är det lätt att det inte passar så bra liksom. Nu har vi mätt lite i alla fall. Nej, inte förstår. Hej. Det är såklart de som har pengar som har möjlighet att köpa en stor tavla med, som är upplyst liksom, på ett attraktivt ställe. Och där kan de få ut sitt budskap oavsett vad det är i princip. Liksom. Medan jag har ju inte den möjligheten. Liksom. Så här, de flesta människor har ju inte den möjligheten. Men det är det jag tänker, att man, om man inte tar det för givet och ifrågasätter det eller inte låter reklamen vara oemotsagd liksom, och skriver på den, eller så här, ja, inte att jag skriver en insändare om det eller river ner den eller diskuterar det, eller överhuvudtaget, jag tror det viktigaste är att reflektera över det liksom, och bli medveten om att det kanske är något som, så här, som man inte vill ha eller som inte är trevligt. Och jag tror att många blir mer och mer trötta på reklam liksom. Det var väl för Discovery, tror jag, som hade någon programserie om så här smutsiga jobb, tror jag. Så står det någon snubbe på en stor tavla och skitig och ser så här galen ut. Liksom. Och så står det någon text som var jävligt tacksam och gör om. Och till slut så blev det en reklam för Moderaterna istället, så vi satte på deras logga och så här, gjorde om texten lite grann. Skitiga jobb, du ska ta dem. Det var ju hela den här vevan med så här, att man skulle söka jobb överallt och det spelar ingen roll vad man ville jobba med eller vart, utan man skulle söka hela landet liksom. Ja, det blev också fint och bra. Det är skadegörelse jag håller på med systematiskt, och jag riskerar straff, och det har jag förstått liksom. Ja, det är ju vandalism. Åker jag dit så får jag betala en massa böter och skadestånd, och i värsta fall, ja, man kan till och med hamna i fängelse liksom. I det rådande systemet så är sånt jag gör olagligt. Men om jag skulle sätta upp 10 000 bilder på anorektiska 17-åringar för att sälja någon sorts produkt som är tillverkad av barnslavar i sydöstra Asien, då skulle det vara lagligt. Men om jag målar en färgglad figur på en vägg, då är det olagligt. Liksom. Det är väl inget samhälle som har utväxlats utan att folk har brutit mot lagar och outtalade regler.
Så det är inget sånt absolut problem med att just att bryta mot lagen. Lagen är ju föränderlig, eller så, ändras ju hela tiden. Och det kan ju gå i vågor. Ibland är det lite olagligt, ibland är det jätteolagligt i olika städer beroende på hur polisen, hur mycket pengar de får och vad de prioriterar. Och vad folk tycker i allmänhet. Vissa städer så är det nästan lagligt, liksom, eller har varit i alla fall. Du kan ju ta liksom vilken frihetskämpe som helst. Har ju brutit mot lagen, inte för att jag är en frihetskämpe nu, men liksom... Den som har mest tillgång till ekonomiska resurser så har ju mest privilegier i samhället. Det går ju inte att komma ifrån att vi inte lever i ett idealt samhälle där alla har lika mycket inflytande. Så är det ju naturligtvis. Det är så den är, kapitalismen. Det är helt andra regler än logikens regler som styr det här systemet. Man vill ju gärna tänka att, och när vi ser reklam, att vi inte påverkas av det. Liksom. Om man kollar på någon tvättmedelsreklam som bara är så korkad så att man tänker nej, men det där är skit. Liksom. Men det är inte så. Vi blir påverkade av det. Det är en enorm industri med reklam och det hade inte varit det om det inte hade funkat på oss. Så det funkar. Och då kan man ju se det som en typ av hjärntvätt. För även fast vi ser och förstår att reklamen är riktad till oss för att vi ska köpa grejer, så köper vi grejerna ändå. Så vi blir hjärntvättade. Och ser man på det så att det är hjärntvätt, så undrar jag vad är det som borde vara olagligt egentligen. JCDK är ett av världens största utomhusreklamföretag, så vi tillhandahåller utomhusreklam. Vi ger kommunen gatumöbler på olika sätt, nyttar för människorna som väderskydd, det vill säga busshållplatser, parkbänkar, lyktstolpar, papperskorgar, offentliga toaletter. Och i samband med dem, eller på olika sätt, så får vi då reklamplatser som vi kan sälja till annonsörer. Det är JCDKs affärsidé. Folk som har haft råd att betala för sig får lov att sätta upp vad de vill, i stort sett vad de vill. Trycker upp budskap i folks ansikten, men det är inget budskap med värde, utan det handlar om att spendera pengar. Få folk att köpa en vara eller få folk att leva en speciell livsstil och därför konsumera varor för att kunna leva den här livsstilen. När H&M och Swedbank liksom smäller upp stora plakat över hela stan. Eller att alla lampor i alla skyltfönster står på hela dygnet om. Liksom. Det ser jag som ett otroligt intrång i mitt privatliv, i den offentliga miljön. Det är helt oförsvarligt. Jag har ingen förståelse för det överhuvudtaget. Jag tror inte att det är någon slump att fler och fler tjejer får ätstörningar och sånt där, i takt med att mer och mer reklam exponerar kvinnor som ser ut på ett sätt som kvinnor inte brukar. Liksom. Alla människor, eller en viss typ av människor, tar givetvis till sig hur till exempel modeller ser ut på reklam och kan ta det personligt och fel. Jag tycker ofta den är obehaglig och, så här, och inte borde finnas alls. Den ofta får en att känna sig dåligt, tror jag, liksom, att man får en, alltså en känsla av att man borde vara något mer än vad man egentligen är, liksom, att man skulle kunna vara lite bättre och ha en schysstare jacka eller vara lite lyckligare eller så här, ha det lika bra med sin flickvän som de har på bilden eller käka lika god mat som de gör, liksom, vilket man aldrig kan göra. Och jag tror att man så här, att det där påverkar mer än vad man tror, att man, och det är hela så här konsumtionsprylen bygger på, att hela tiden får folk att känna sig men att det är något som saknas hela tiden. Liksom. Och så ska man försöka fylla det där så tomrummet på något sätt genom att köpa prylar. Liksom.
eller upplevelser eller vad det nu är för någonting som man ska ha. Annonsörer vill visa upp sitt varumärke på ett snyggt sätt. Men jag tycker sen inte att det är... Det är svårt att dra den här gränsen. Vad man bör göra och inte göra. Vad annonsör måste ta för ansvar. Det finns väl lite självreglering på den sidan, liksom i reklambranschens sida. Så att man måste nästan bjuda in liksom medborgarna till motmakt eller till att liksom kommentera och ta initiativ till att ifrågasätta reklamen. För så länge som det är så mycket pengar som det ändå är inom reklambranschen så kommer den ju inte att reglera sig själv. Så det tror jag inte. Jag tycker inte vi har så mycket det problemet. Mycket internationell utomhusreklam visar många av de här toppmodellerna som är väldigt svåra att leva upp till. I Sverige har vi inte riktigt den typen av annonser. Faktiskt, om jag ska försvara utomhusreklamen lite. Utan här handlar det mer om sportkedjor och de har en mer naturlig typ av modell som vi mycket väl kan se ut som. Och sen är det mycket andra där det inte alls är modeller. Så det problemet är inte så stort i Sverige, anser jag. Det är ju väldigt stereotypa bilder av kvinnor och män som framställs ständigt. Det är ju någon form av mainstream-grej. Alla ska följa strömmen och se likadana ut och vara snygga och välklädda och smala och kunna ha snygga, kunna spendera pengar. Alltså det är bara bullshit egentligen, det är bara plast. Det känns som att det finns väldigt lite val idag. För det här liksom tar över hela stadsbilden, ska jag säga. Jag vet inte om man kan säga att reklam för med sig så mycket goda grejer överhuvudtaget. Visst, jag kan bli informerad om en spännande ny juice som finns ute på marknaden. Men jag kan också få en kvinnobild som gör så att jag föraktar kvinnor på ett sätt som jag inte skulle ha gjort utan den här reklamen. Det skapar ideal om hur en familj ska se ut, vilka värderingar man ska ha, om vad som är en normal kropp, vad man borde och inte borde göra som man eller kvinna. Men det påverkar liksom alla delar av ens liv. Där liksom manifesteras och pådrivs en viss typ av seende på människan och på, som hela tiden upprepas och som hela tiden liksom, alltså de kan driva precis vad de vill liksom. Det är ju ett sätt för städerna att få den här tjänsten av kommersiellt företag. Att få gatumöbler utan att betala för. Det är en fungerande affärsidé som funkar. Därför. Som person kan man ju inte undgå se den. Det går ju inte. Den finns ju överallt. Liksom, oavsett om man sätter sig på bussen eller vad man än gör så finns den ju där i princip. Nej, det är svårt att undvika. Den finns där ute. På JCDKs hemsida står det att utomhusreklamen har optimala placeringar kring gator och torg. Att den är närvarande, fast utan att vara påtvingande. Det menas att utomhusreklamen finns där. Men det är ingenting, man gör inte ett val. Man väljer inte att se på det, utan den finns där alltid. Det påstås också att reklamen är oundviklig. Så snart man är utomhus, ja då ser man den. På vilket sätt är den i så fall inte påtvingande? Den är inte påtvingande genom att man inte behöver titta på den. Hur vet man det? Påsar. Behöver man skygglappar för att inte se reklamen? Mm. Det är vår tanke. Den ska bytas ut mot roligare och bättre budskap, tror jag. Det kommer bli svårt, men det gäller, vi får ligga i allihopa, tror jag. Vi ska utan tröjor då. Mm. Ta test först bara. Ja, men för det är väl en sån längtan efter frihet på något sätt, tror jag. Man håller på med saker, men man får det är svårt att liksom nå ut eller att vara fri i sitt liksom i sitt uttryck hela vägen. Men när man håller på så här så får man liksom råd över allt och från början till slut och liksom en sån frihetskick på något sätt. Om du är armarna, om man liksom kan man testa
Där, där, vet du, där. Jag har själv blivit väldigt påverkad av fotografi. Jag tror på liksom fotografins kraft och liksom möjligheter. Det är liksom ett suveränt sätt att prata om livet liksom och berätta om våran samtid och så. Oj, oj, oj. Här är jag den där veckan. Mamma mia. Jag ser någon lite stort där. Den... Du skrev ut en test, en liten. Mm. Vi skulle ha en bild på en överkropp eftersom att man ser rätt lite manliga kroppar överhuvudtaget i stadsmiljön. Och det kändes roligt. Liksom. Vad roligt, det kommer bli grej. Klippa ut och kolla på stenen. Ja, du behöver inte vara så noga för vi kommer ändå ta bort den. Ja, det ska bort. Ja, just det. Jaha, då är det den sista. Mm. Det är roligt med stora grejer. Liksom. Det finns något härligt i att så här, måla något stort eller lägga ut något stort och tungt och mycket. Liksom. Jag gillar det. Det kan också vara roligt med små prylar så här, som inte folk ser direkt och som blir som en så här liten hemlighet någonstans. Men också roligt med stort tycker jag. Det blir jättebra. Det tog rätt lång tid att lacka allt det här och skära ut det och laminera det och limma det och sådär. Jag hittade inte mina smutskläder jag skulle hitta. Det är ju garanterat att man kommer att ha lim över hela sig. Mm. Jag har inte liksom tittat på bilden så mycket än. Det gick så snabbt allting. Mm. Ja, bra. Jag vet inte om den är bra eller inte. Men jag tror den är jävligt bra. Med ett sånt motiv alltså. Där har vi också lite kant. Jag har ju inne kant så att säga. Där är ju en svart. Den är svart. Så ska den ligga. Och den här ska vara här. Så ska den. Ja, det var den som var lite konstig, vi fattade det där. Fan, ska jag ner och sådär då? Ja. Yes. Jag tror väl på något sorts ansvar liksom, att alla ska ju ha mer ansvar än man har idag liksom, för vilken stad vi lever i och för vilka frågor vi kan ställa om livet och. Nu så har vi ju liksom inget ansvar för man får ju rösta en gång och sen så borde ju vara mer vi som bor på den här gatan bestämmer att vi ska ha en sån här grej som står här och vi ska kunna träffas här. Jag tror på en kraft liksom som inte släpps lös alls. Dels att det är på marken, vilket så här, det verkar som att grejer som man skriver eller sätter på marken inte tas bort alls. Eller inte lika mycket i alla fall som det som sitter på väggar. Så dels tror jag att det är på marken, så att det fortfarande finns en känsla av att det här är det offentliga rummet. Liksom. Att det är fortfarande allas, medan så fort man är på byggnader så då gäller inte det liksom. Och sen tror jag också att det handlar om att folk har lättare att ta till sig så här fotografi och olja målad på duk eller så här mosaik. Eller att det formspråket har man lärt sig är så här, ja, men att det är konventionell konst. Liksom. Bovar och banditer sprayar med sprayburk och maskerar sig och är farliga. Så därför tror jag att de här stenarna får vara kvar. Och mycket som sitter på väggar försvinner mer eller mindre direkt. Vilket egentligen är ganska konstigt för att juridiskt så det är egentligen inte någon skillnad på det. Man får ju inte göra så. Men det är ändå godtyckligt att så här, ja, men det här tycker vi är fint och det här uppskattar folk och det blir inte folk provocerade av och då låter vi det vara. Medan det där är fult och det ska bort liksom.
Du, jag har sett någon, men inte så många som finns. Jag har hört berättas om fler. Ja, ett intressant tecken, och jag tycker en tolkning av staden som jag har förståelse och viss sympati för. Och det kan jag säga, det är för mig då ett mycket god illustration av begreppet gatukonst. Det tycker jag är gatukonst. Och sen är det samtidigt så funderar jag på, ja, vad händer då sen? Om det är så att alla gatstenar blir sådana gatstenar till exempel, eller vad det är i förlängningen av det. Och därför, det är ett av de skälen som jag tycker att det är intressant att, eller nödvändigt för en stad att närma sig och skaffa sig mer kunskap om det utvidgade begreppet gatukonst. Och det är, jag tycker att det är viktigt att skaffa sig mer kunskap innan man blir normativ. Kan de alltid ligga kvar där de ligger? Det beror ju på om de håller. Hur långt kan det gå innan kommunen säger stopp? Ingen aning. Jag vill vara ödmjuk och lyssnande i den här processen. Det blir väl som en kontrast till alla nakna damer liksom på stan. Det blir lite mer jämvikt nu då. Kan vi tro. Tycker jag. Han är ju vacker. Jag stod där och några dagar efter liksom och stod och tittade på, kollade på folk som gick förbi så. Det var liksom väldigt, väldigt intressant. Man såg liksom hur folk stannade upp och stod och pratade och gick runt och gestikulerade liksom så. Så att det var, att folk, man ser folk reagera liksom ganska kraftigt ibland. Och den får ligga kvar också. Så det är roligt. Den första göt vi nog, vi byggde en gjutform och så göt vi en egen sten. Och så här gjorde ett hjärta som vi färgade betongen i bara. Som var rätt enkel, men rätt skoj att göra så här. Och så här bisarrt att gjuta en egen sten och lägga ut. Och sen gjorde vi lite mosaiker också som vi la ut eftersom. Det kändes roligt eftersom att så här, mycket av det som man ser på stan är målat så här. Ändra med schabloner eller med, ja, affischer eller stickers eller så var det roligt att göra något i ett annat material, så är mer gediget. Och det är ju en sak att det inte ska finnas hundbajs och kattbajs på trottoarerna och så, va? Det är väl alla överens om, men liksom att väggarna inte skulle kunna användas för till exempel affischering eller graffiti då, va? Det är en helt annan sak, därför att alltså, staden behöver dekoreras. För mesta så är det ju en väldigt enformig arkitektur, och staden präglas av bilism och av affärsmännens behov och så. Att kunna dekorera sin omgivning, det är alltså ett djupt mänskligt behov. Och det försvinner inte bara för att man gör det olagligt, utan det finns kvar det behovet. All konst är väl svårt att definiera, men det är väl precis lika mycket konst som att skvätta lite färg på en tavla och ställa ut. Jag menar, ja, jag tycker det är konst. Det tycker jag. Det är klart jag har rätta plats. Det är väl alla. Vem skulle säga att jag inte har det då? Eller liksom... Nej, du Ulrika, du får inte ta plats. Du ska sitta hemma på din kammare och jag vet inte, plocka löss eller någonting. För att jag bor i staden som jag tar plats i. Jag tycker alla har rätt att ta plats i en stad som de själva bor i. Liksom. Eller liksom, vem ser världen? Jag tycker att det är allas värld. Alla har rätt att ta plats. Jag tycker till och med Mikael Söderlund får gå runt och måla upp grejer om han vill det. Liksom. Men han ska inte förbjuda mig att göra det. Och jag tror det skulle vara väldigt mycket bättre om folk tog det ansvaret liksom, eller gjorde det. Det skulle se fint ut, tror jag. Mycket färggladare, trevligare stad. Liksom. Det här som vi ser just nu, det är vår tids graffiti, och den får vi lära oss att leva med. Kanske också lära oss att uppskatta det. Hellre det än att reta sig på det hela tiden och få högt blodtryck och så. Det verkar onödigt. Jag tror att det är viktigt liksom att staden blir en plats där det finns tecken på mänskligt liv. Liksom, och så här, att saker kommenteras. Liksom. Jag tror folk så här törstar efter det där. Förhoppningsvis har jag fått någon att tycka någonting lite starkare än vad de gjorde innan. Jag gör det jag tycker det är kul att göra. Och det
det jag brinner för, och sen om det är konst eller inte, det får någon annan ha, tycker jag.